nytt avsnitt av Reps and Cues. Vi befinner oss i Linköping på... Fortsätt. Här spelar LHC och vi befinner oss på Saab Arena. I Linköping. Och det här är Filip Dickman. He's here. My one and only friend. He's here. Idag ska vi lära oss att spela hockey med hjälp av proffset Adam Ginning! Tja, jag är Adam. Tjena Adam! Tja! Hur mår du? Bra! Härlig entré! Hej, Filip! Välkommen! Tja. Tack så mycket! Du ser ut som en riktig hockeyspelare. Ja, det är vilken du. Tur. Adam, jag har lite frågor till dig. Yes. Hur länge har du spelat hockey? I 13 år nu. 13 år? Hur gammal är du? Jag är bara 20. Va? Jag började när jag var 7. Men alltså jag måste ge dig den och vara 20 år och spela professionellt i 3 år. Det är jävligt. Bra. Tack. Vad kul, men du ska få lära oss en hel del idag. Yes. Berätta. Nej, jag tänkte att vi skulle börja med uppvärmning och sen gå på lite skott och sen får ni köra en liten tävling på slutet där. Och vad är det för tävling? Skotttävling, men som gör flest mål. Har du åkt skridskor förut? Alltså jag har åkt ut som de har åkt i skolan. Ja. Om du lyckas lära mig typ någorlunda bra, då typ, du är välsignad av Gud och det är ett mirakel. Då kan jag bli tränare i framtiden sen. Ja, exakt. Absolut. Kommer vi göra någonting idag som kommer göra ont? Det kommer ni att höra. Ni kommer att få träna på tacklingar också, så det kan kännas där ute. Vad sa du? Tacklingar? Vi ska tackla. Ska jag tackla dig eller ska jag tackla henne? Vi kan börja tackla varandra och sen om någon som känner sig redo kan jag tackla dig. Bra att du får tackla dig. Om jag tacklar honom jag kommer däcka. Ska vi gå? Ska vi ta om? Ja. Filip, sluta kolla dina muskler. Det ser ut som att jag har muskler jag aldrig har haft. Ja, men jag har en fråga till dig. Har du gjort någon sport på riktigt? Vet du att jag körde fotboll i 7-8 år? Jag med, 8 år. Men jag var sämst. Ja, jag var bäst. Alltså jag var jättegrym som liten, för du skulle bara springa och tackla. Och jag är gjord för springa och tackla, jag är djur. Men, jag vet fotteknik och bollteknik. Ja, exakt. Jag kände efter teknik. Min pappa var alltid på mina matcher, han gjorde givna timeouts. Och han var alltid såhär, mitt lag var där. Han var den juggen. Ja, oh. Mitt lag var där borta, jag såg med pappa själv prata nu. Nej, jag var den till slut. I och med att jag var den typ passant ens mig. Nej. För jag kommer tappa bort bollen. Men Filip, jag vet att du reser väldigt mycket. Ja. Hinner du? Nej. Nej, Det är bara mitt svar på allt jag hinner. Nej, du hinner så inte. Så du behöver hinna vad? Vad vill du fråga? Träna lite, motionera. Jag känner lite träning. Du hinner inte ens äta. Men jag tycker träna är skitkul. Jo, äta jag hinner. Äta, äta är meningen med livet. Men nej, vet du vad? Du ska inte säga att jag inte hinner träna. Jag är bara lat. Man ska inte ha ursäkten. Man ska inte... Ursäkta. Ja, jag är lat. Jag hinner spela data typ 2 timmar om dagen. Ja. Men en annan sak som du inte är lat med, det är att släppa bra musik. Din senaste låt. Wow. Huvudregeln när någon gör så här och du har öppen är att den som har öppen stänger. Kolla hur konstigt det här hade sett ut. Nej, öppna. Du har kvar öppen. Kolla det här då. Alltså, det går inte. Okej, så jag får göra så. Så du gör du så, okay, så här gör du. Exakt. Det är inte lika akor. Okej, okay, fattar. Nu vet du, grattis. Tack. Men din senaste låt? Yes. 1,6 miljoner visningar. Yes. Hur känns det? Bra. Alltså grejen är, nej, så här. Jag är glad att mina följare blir glada. Ja. Men det var bara experiment. Nu kommer nästa. Klippa inte. Vad kul. För jag tycker att låten är riktigt bra. Den speglas på dig, vem du är. Orkar inte att försöka göra min låt till något djupt. För det är det sista som är något djupt. Den speglas på din craziness. Nej, jag tycker vi avslutar intervjun och klär på oss, Antonia. Klär på dig, Antonia. Försök inte vara proffsig, bara kör. Vänta på mig! Filip, håll i den här så kan jag dra.
här. Broms, hur bromsar jag? Vi ska följa efter nu. Här är vi, Filip! Den svänger av sig själv! Snabbare! Hur bromsar jag? Hallå! Hur bromsar jag? Nu ska vi köra trampet lite snabbhet då. Så vi kör full fart i andra sidan på sargen och sen hela vägen tillbaka. Okej. Klara, färdiga, kör! Ja, kom igen då, kom igen! Full fart! Hur bromsar jag? Du kommer inte säga att du inte vet hur man åker skridskor. Vad fan var det där? Jag fick en turbo. Du åker skridskor jättebra många i ditt liv. Vi måste lära oss att stanna. Vi kör en sista. En till. Fram och tillbaka, ja. För du stannade. Det var lite orättvist för du stannade. Du visste inte att vi skulle gå tillbaka. Så jag körde inte direkt. Jo, det visste jag. Jag ville bara ta lite lugn. Okej, vill vi köra en revansch? Ja, vänta. Men nu får du inte fuska då. Ja, okej, vi kör all in. Jag har lärt mig nu. Klara, färdiga, kör! Nej! Jag sket på mig! Oh my god! Jag ser vita prickar. Jag kommer nu! Nu kommer jag! Okej, skridskor kanske inte var era starkaste sida. Nej. Tycker ändå Filip du fick få upp med alla fart på sista. Jag fick fart men jag kan inte bromsa. Nej, men det finns en sarg. Det är därför den här står här så man kan stanna med den. Som jag, åker rätt in bara. Nej, så betyget för det här. Filip startar på en etta men du kommer upp till en två i alla fall. Två poäng! Det var dåligt med den där sista ramningen där. Men har du sett mig på lans eller? Det finns en anledning till varför han sitter där och jag står upp. Ja, men jag måste ändå säga en etta där alltså. Jag är ledsen. Men nu, vi hotas lite skott istället, slipper ni åka så mycket. Ja, kör. Är du med? Nu kör vi. Nej men det här går inte. Om jag frågar dig om dina drömmar och mål, vad vill du göra sen? Nej men jag vill ju fortsätta spela hockey på ännu högre nivå. Ja. Mitt största mål skulle vara att spela i USA. Vill du flytta dit också då? Ja, det känns ju som att det är ganska nödvändigt. Nej, du får pendla från USA. Men du är ganska ung. Ja. Så du spelade ju mycket hockey när du gick i skolan. Ja. Hur kunde du kombinera det? Skolkade du massor? Nej, men jag fick ledigt massor från skolan. Ja, du fick det? Ja, för att vara iväg. Jag gick på toppgymnasium så de hjälpte mig väldigt mycket. Så jag kunde klara av skolan så jag kunde vara där. Jag fick där på eftermiddagarna istället när jag var tränad på förmiddagarna och inte kunde gå i skolan. Är du nöjd med valet att gå och satsa på hockey? Ja, absolut. Han bara nej. Ja, nej men vissa kan ångra sig inte fan vad skönt ändå känna att... Ja, men jag försökte klara av skolan. Jag klarade av skolan ändå. Så det var ju... Du tog studenten förra året? Ja, i somras. Exakt. Och jag glömmer alltid hur liten du är. Ja. Alltså vi är mycket äldre än honom. Kolla på oss och kolla på honom. Jag vet, vi ser han har mer talang i sin dildo än vad vi har i hela kroppen. Ja, det är sant faktiskt. Om du inte hade spelat hockey, vad hade du gjort då? Oj, alltså jag har verkligen ingen aning. Nej, du har ingen B-plan. Jag skulle hålla på med någon annan sport tror jag. Ja. Jag har på med väldigt mycket sport när jag var liten så jag skulle väl byta någon annan sport. Vad är sport? Alternativ? Till hockey. Jag spelar fotboll, tennis, pingis. Han är en sån. Vi förstår inte såna. Nej. Vi är alltså korkade influencers. Vi har ingen talang. Jo, jag har spelat fotboll och dansat och spelat badminton. Alltså du är klumpigare än vad jag är på isen i verkligheten. Ja, i vardagen. Så det syns inte att du har tränat. Han är sån typ, om han tränat ett år och vi har kämpat i 5 år. Så kommer han se ut som en sån kämpat i typ 20 och vi kommer se ut som att vi har aldrig försökt det. Ja, men är du redo att flytta skotten nu då? Japp! Yes. Då kör vi! Kom igen, Klippar! Okej, nu kör vi lite skott. Jag tänker på det, jag vill bara försöka ta i så mycket ni bara kan. Okej, så det ser väl ut någonting så här ungefär. Du, kom igen. Damerna först. Aha, okej, då kan du gå. Jävlar, gå ner på skotten. Nej, men vänta nu. Jag måste ha lite fart.
Oj, nej. Det gick rätt ut. Bra! Hur plockar jag upp denna nu? Det är inte golf nu. Alltså det var bra skott, men det var dåligt. Fan, det här är svårt. Det måste vara svettfest om det är era hockeymatcher. Ja, det blir varmt. Det är mycket skit. Jag kan säga så här, det är svettfest i min rygg nu. Vad tyckte du om våra skott? Nej, men jag tyckte... Det var inte de bästa skotten jag sett. Det var ändå säkra i slutet. Ja, ni kom upp. Det var en jävligt smart idé där att ställa sig lite längre bort. Visst, för jag insåg min svaghet och gjorde det till min styrka. Jäkligt bra. Wow. Ja, det förtjänar nästan 2-5 igen i betyg. På grund av smartheten där. Och du får 2-5 på den här också. Ja! Bra, Filip! Ja, då ska vi gå över till en lite hårdare versionen nu då. Så vi går in på tacklingar. Stackars Anto. Elias, svär, det är du som kommer däcka mig. Finns det typ tips man måste tänka på när det kommer till hockeytackling jämfört med andra typer av former av tackling? Nej, men nej, det med tanke på att ni har skydd så kan ni ta i lite extra. Håll ner armbågar, inget upp mot huvudet. Och sen se till att spänna ni som ska bli tacklade. Okej? Okay? Åh, fan. Yes. Kom igen nu. Bam! Alltså, du är så feg! Hallå, kan inte du göra en tackling på honom så han får känna? Oh. Jag vill också testa! Kör, du kommer inte ångra dig, det var skitkul! Kom igen, Anto! Nej, stopp! Ah! Helvete! Var du tvungen? Oh, jag vill få bajsa på mig! Skitsamma, det är bäst. Och vet du vad? Vi kör till finalen nu. Vi kör tävlingen på riktigt. Nej, jag vågar inte. Final! Ah, it's time for finale. Okej, då kör vi finalen. Kommer lägga upp puckar. Så ska ni bara träffa målet. Ja, allt jag behöver göra är att hålla ledningen. Och sätta men ut snälla, vi ska skjuta en puck i ett mål. Hur svårt kan det vara? Alltså, du var ändå hyfsat bra på att skjuta puck i mål. Jag vet. Men om jag använder min vänster om målet teknik så kan jag vinna. Vi får se. Vi kör. Okej, då kör vi varannan puck. Lycka till! Tack så mycket! Men jag vann, va? I'm the winner here. Jag vill tacka mina föräldrar som har supportat mig. Jag vill tacka min katt. Jag vill tacka Arla och Jalla. Jag vill tacka min kära hockeybroder här. Och nu ska jag hålla käft. Vad har du att säga? Fy, grattis. Skål. Du har inte skrivit en mikrofon till dig. Skål, eller grattis menar jag, för vinsten. Och tack till dig Adam som ville lära oss idag. Tack så mycket. Adam, Ginny, checka in honom. Vi lägger upp hans Instagram i länken. Vi lägger hans kontaktinformation i länken. Tjejer han har flickvän.
Men annars, stort tack till Adam, stort tack till Saab Arena och ett hockeylag. Det här var skitkul. Det var jätteroligt. Vi kanske ska börja hockey, bror. Nej. Nej, det tror jag verkligen inte. Tusen tack för tack att ni var med. Adam. Ja, tack för att du fick vara med. Tack till med. Kompis 1. Kompis 2. Lycka till med hockey, Adam. Hej då! Hej då!